3523, ta bort parentesen och förenkla. Det låter för mycket där ute. Jag hoppas att ni hör inte så mycket. Ska vi titta på A. Här 8, addera med x minus 3. Så har vi positiv före. Vi har inget bekymmer med den. Så har vi 8, addera med x som 3 med 3. Bara ta bort parentesen. När det är positiv före parentesen. Så har vi 5, addera med x. Ska vi titta på B. Har vi 5 så 3 med x minus 2. Det är negativ före. Så ändrar vi alla tecken. Eller vi multiplicerar in. Kanske det är lättare att vi säger så. Vi multiplicerar in negativ. Så har vi 5 först. Subtraher med negativ. Negativ multiplicerar med x. Eller positiv x så blir det negativ x. Så negativ och negativ blir det positiv. Så har vi 7. Subtraher med x. C. Då har vi 7pi. Addera med 8, så tar vi 3pi. Det är positiv före, så det är lika bra att ta bort parentesen direkt. 7pi, addera med 8, så tar vi 3pi. Då har vi 4pi, addera med 8. Vi skulle bara förenkla. Okej, D. 3a, så tar vi med 2a, addera med 7 i parentes. Så har vi 3a där. Vi har negativ där. Vi multiplicerar in. Så negativ och positiv blir det negativ. 2a. Så negativ och positiv också blir negativ 7. Så har vi bara a. Den här blir bara a. Minus 7.